Ja, i en museintendents jobb så ingår det att ta in föremål i samlingarna. Och just nu så har jag ett ganska spännande föremål som ligger i den här påsen. Och det här, det är en liten dalahäst. Jag plockar upp den. Det här är lite otäckt för att det här är inte vilken dalahäst som helst, utan den här är magisk. Men det var så här att det var tre pålskor som var i Nordiska museets shop och köpte en liten dalahäst, den här, för ett par år sedan för att ge som present till en liten pojke i Polen. Och för några dagar sedan så kom de tillbaks hit till Nordiska museet med den här hästen och ville lämna tillbaks den därför att den för otur med sig. Det var nämligen så här att den här lille gossen, han växte inte som han skulle. De ville inte ha pengar tillbaks, de ville bara bli av med hästen. Och istället så köpte de en stor dalahäst. Och den här köpte de då med förhoppningen att den här pojken skulle börja växa. Och då så kontaktades jag och man undrade vad man skulle göra med den här hästen. Och eftersom det här inte är en vanlig dalahäst utan en magisk dalahäst, så går ju den här in i våran folktrosamling bland andra magiska föremål. Fast det är nästan lite otäckt att hålla i den, därför lägger vi den i en liten påse.